Och så, nej men så Jimmy, kommer du också? Ja, absolut. Jimmy, hur är det med gåtor och dig? Ja, jag vet inte, vi får se. Ja. Ni skulle väl behöva nyckeln nu denna gången, Jimmy. Mm. Ja, nej men då är ni klara och vill ni höra frågan? Oh ja. Okej. Okay. Yes. Då ska vi se, ska vi ta en riktigt. Vilket årtal på 1900-talet blir likadant om man vänder det upp och ner? Ringa klockan när ni kan. Varsågoda. Ja? 1991. Vad sa du? Va? Vilket årtal var det? 1991. Nej, Maria, nu. Får man höra igen? Ja, vad sa du? Du får plinga en klocka. Nej, men får man höra frågan igen? Ja, vilket årtal på 1900-talet blir likadant om man vänder på det upp och ner? Ja, 00. Ja, det var inte så dumt, men 1900-talet är inte 00, Jimmy. Nej. Det var inte rätt. Vi kan säga att 88 då. 88, det låter bra, men det är fel, Maria. Jag kan inte. Fyra siffror måste det ju vara på 1900-talet. Ja, bra, Jimmy. 1988. Nej, det stämmer inte. Jag har inte förstått din beskrivning. Du har inte förstått min beskrivning, hej. Om jag skriver 1988 där, Jimmy. Så. Och så vänder jag på det upp och ner. Ja, 8891. Nej, men det ska vara samma årtal, fast åt andra hållet. Ja. Fattar ni inte allt för jag begriper idag? Det har bara sprungit så mycket. Så det är 1991. 1991? Då skriver vi 1991 här på blädderblocket. 1991. Och så vänder jag på ner. Vad blir det då? 661. Vadå? Nej, 661. 16? Vad vänder jag på ner på? Nu är ni roliga. 1900 och... Och 1688. Klinga klockan, klinga klockan. Ja. 1688. Nej, 1688 var på 1900-talet. 61. Ja! Maria! Ni är jävla 99 dumhuvud. Ja, visst. 1961. Titta här, Maria. Nu får du denna med dig också. Så du kan läsa på detta. Jimmy, du kan be och förlåna den. Här har du, Maria. Varsågod. 1961. Om någon kallar mig gåtåt, så var de ju tydligen inte uppe i tornet med mig.